Så det är väl egentligen bara att vi kör igång här då. Och då skulle jag, ja, välkommen Pio Strömberg till vår kurs i tillämpad IoT på Linnéuniversitetet. Jag är jätteglad att du har valt att ställa upp och prata om både ditt företag och lite nya spännande produkter och idéer. Och jag är väldigt tacksam för detta. Så, och lite kort om dig där, att du kommer ganska nyligen från Malta, om jag har förstått det rätt. Det stämmer. Ja. Och du har ett alldeles nystartat företag. Du kommer Det säkert stämmer. berätta om det, men det här ska bli väldigt spännande att höra då. Och hur vi har kommit i kontakt med varandra. Jag kan nämna det då att jag och Pio här, vi kom i kontakt med varandra för cirka 2 månader sedan, skulle jag vilja säga. Utifrån Kalmar eHealth Arena, som är då en plattform i Kalmar som tittar på e-hälsa och nya tillämpningar där. Och där har vi båda två ja, jag vet inte, kanske lite mer än en stortå doppad för stunden, men det där är i alla fall den gemensamma nämnaren just nu då. Så med de orden, välkommen! Tack så jättemycket Fredrik. Kul att vara här och jag hade ju sett fram emot att även få träffa personer från den fysiska kursen, men det är lika kul att träffa er på nätet över Connections on Things. Som sagt var, P.O. Strömberg, jag driver ett bolag som heter Medsen. Driver även ett bolag som heter Sensy då, som äger. Sensy är egentligen moderbolaget som äger IP till den teknik och den kunskap som vi har. Medan Medsen är en vertikal, 100% fokuserad på att jobba mot health tech och använda den IoT för hälso- och sjukvård. Jag bor som sagt på Malta. Jag har jobbat med massor med olika saker i mitt liv från början. Jobbat med musik i nästan 15 år. Jag var mycket med rättigheter. Jag har jobbat jag drivit kaféer och håller på med allt möjligt. Pluggat systemering och programmering i mitten på 90-talet. Så att COBOL och Pascal, det är min core när det gäller teknikkunskap. Så jag förstår teknik väldigt, väldigt väl. Och jag har väldigt lätt att fatta nya, förstå sammanhang och nya skeenden. Och det där kombinationen då, det som kommer in via IoT, som är så otroligt spännande. Flyttade till Malta för snart 2 år sedan. Jobbade med blockchain. Och var med och hjälpte ett stort amerikanskt företag att etablera sig i Europa. Hjälpte till att bygga relationer till stora europeiska bolag som Bosch och mobiloperatörer. Men kom fram till att jag hellre ville köra eget och framförallt baserat på den kunskap jag har om sensorer och nästa generations av sensorer som kommer då. Framförallt från Semtech och LoRa. Min personliga relation till Semtech är så att har väldigt bra. Jag är en vän med några som sitter i ledningsgruppen på Semtech. Och deras vice president är en person jag känner rätt väl. Så vi har varit med i en så att säga, referensgrupp. Som har tittat på och kommit input på när nästa generations av LoRa-stacken ska utvecklas. Bland annat då när 2,4 GHz-varianten som finns ute. Jag vet inte om ni har pratat om den någonting. Men framför allt så handlar det då om den nya positioneringstekniken som precis är lanserad. Det kan ju vara värt att berätta lite om Semtech som företag här nu, att det bara så att alla hänger med på vad det är för någonting. Men vi har ju Semtech-chip i våra Pycom-enheter här då. Och det är ju då alltså företaget bakom hårdvaran till LoRa-tekniken. Det är väl korrekt att säga så, va? Absolut. Och Semtech har gett bort så att säga bestämmanderätten över utvecklingen av hela LoRa-tekniken till LoRa, ett stort nätverk kan man säga.
The LoRa Alliance. Och i The LoRa Alliance är det över 5000 bolag som är med. Så att Google och Intel och alla stora tillverkare är med i LoRa Alliance. Så att tillsammans då så finns det olika grupper då som fokuserar på olika specialområden och kunskapsområden inom den här typen utav teknik. Just för att kunna skapa stora globala lösningar så att man inte sitter då och tar fram olika vertikaler och olika proprietära lösningar. För det finns inget chans att få sån här teknik att flyga internationellt sett och globalt sett om man bara sitter och bygger olika proprietära lösningar. Så det är ett medvetet val från Semtech att jobba på det sättet. Att ge bort egentligen bestämmanderätten. Men de äger fortfarande IP. Så att varje gång som någon tillverkar ett LoRa chip så får Semtech betalt för det. Men de som sagt bestämmer inte över den långsiktiga färdvägen för LoRas utveckling. Det tycker jag sammanfattar ganska väl vad de står där. Och det har varit en väldigt intressant resa då att få vara med och vara med i en referensgrupp kring det här och få inside information om hur de tänker och vilka typer av lösningar de är ute efter. När vi då bestämde oss för vilken inriktning vi skulle välja på vårt företag, det vill säga Medsen, så har vi då valt just health tech-spåret. Vi hade ett antal olika vertikaler som vi genomlyste. Men vi kom fram till att just medtech var det som var mest passade oss bäst. Och jag kommer komma in på det under presentationen. Jag var väldigt, väldigt glad. Det andra alternativet som jag kommer att presentera sist i den här föreläsningen. Det alternativet hade varit en katastrof om vi hade valt idag, visade det sig. Så vi är väldigt glada att vi valde just det här spåret som vi har gjort. Om man får skryta lite, vilket man får göra i sådana här saker, så har vi startade bolag för 2 månader sedan och vi har redan fått vårt första letter of intent med en order på 1 miljon euro plus ytterligare en stor investering i bolaget. Så att vi har gjort vi gjorde verkligen noggrann research innan vi valde det här och vi är jätteglada att vi har lyckats komma så här långt. Det som kan vara intressant för just det sammanhanget vi talar om, det vill säga Linnéuniversitet och universitetet i Kalmar, är att vi har valt att etablera, vi kommer att etablera det svenska bolaget i Kalmar. Så vi kommer sitta i Kalmar Science Park och jobba och utveckla de här produkterna. Så hela vår teknikutveckling kommer att vara baserad i Kalmar. Sen jobbar vi väldigt distribuerat. Några sitter i Dubai, någon sitter i Abu Dhabi, jag sitter på Malta och så sitter folk i Stockholm och jobbar. Men tyngdpunkten kommer att bli Kalmar. Så vi är väldigt, väldigt glada att ha fått det här samarbetet med Kalmar Energi. Och med Linnéuniversitetet och Fredrik och framförallt då Kalmar Health Arena har varit väldigt, väldigt hjälpsamma och öppnat dörrar. Så om det är någon som har några frågor så bara så vet ni att jag älskar frågor. Så att skicka dem till Fredrik på en gång så kommer han att bombardera mig förhoppningsvis. Då så. Ja, precis. Och jag håller utkik hela tiden här. Så jag gör så att jag avbryter dig helt enkelt om det kommer någon fråga emellan två meningar. Bara. Skrik om jag bara. Lyckas. Håll käften, skriker du. Nu slutar andra. Ja. Jag ska också tillägga att presentationen är gjord på engelska. Med att vi jobbar väldigt distribuerat så att vi kör de flesta presentationer på engelska. Men jag kommer att prata svenska med att det är svenska deltagare på det här. Så, då kör vi igång. Medsen, vårt Connected Healthcare-plattform. Och vad är då syftet med det vi jobbar med? Det handlar i grund och botten om att hjälpa hälso- och sjukvård att effektivisera sitt resursanvändande. Det finns väldigt mycket olika utrustning som finns på väldigt många olika ställen och på ett sjukhus och i hela hälsovården. Och det finns väldigt dålig koll på var exakt befinner sig de här sakerna.
produkterna. Det kan vara väldigt, väldigt avancerad teknisk utrustning som till exempel ja, det som har varit så aktuellt i samband med corona. All typ av tung, dyr utrustning vill man ha koll på var den befinner sig så att man plötsligt inte står och har en resursbrist. Det handlar också om att vi bara jobbar med batteribaserade sensorer. Vi gör inte några fasta installationer där man måste dra kablar och sladdar. Det är ett fundament i det vi jobbar med. Man kallar det för light touch, low cost sensing. Så det är också en grundförutsättning för att vi ska vara intresserade av att titta på olika vertikaler. En annan viktig beståndsdel när vi gör vår analys handlar om hur ser verkligheten ut för de kunder som vi, mottagarna som ska använda det här. I hälso- och sjukvård är extremt ansträngd ekonomi. De har inte råd att köpa in nya uppkopplad utrustning. Utan det vi erbjuder är att man kopplar upp den befintliga utrustningen istället och gör det till ett så lågt pris som möjligt. Ett fjärde fundament för att vi ska vara intresserade av att kliva in i en vertikal, det är att vi inte säljer våra sensorer. Vi erbjuder bara det här som en as-a-service, i en as-a-service-affärsmodell. Det vill säga vi hjälper våra kunder att få fram data från deras saker. Det kan vara personal, utrustning eller patienter. Det vi också erbjuder är att vi tar ett helhetsansvar för det här. Det vill säga att vi har en dashboard, vi ansvarar för konnektiviteten och vi kan även då erbjuda finansiering om det skulle vara aktuellt. Det finns olika steg, instegsmodeller i det här, att man bara hjälper till att hålla reda på var saker befinner sig. Men över tid så ser vi att behovet kommer att vara att vi kliver in och tar ett helhetsansvar, alltså ett så kallat asset management för den här utrustningen. Att så ser vår grundmodell ut. Det nya och det som jag kommer att prata väldigt mycket om idag, det är positionering. Att veta var saker befinner sig är en nyckel för att kunna effektivisera. Om du kan veta var det finns exempelvis rullstolar eller var det finns andra typer utav, alltså all typ av sjukvårdsutrustning, så kan du snabbt hitta rätt typ av utrustning du behöver. Du kan snabbt få saker och ting i produktion. Problemet med den nuvarande teknik som finns är att du måste ofta ha en teknik för att kunna positionera inomhus och en annan teknik för att positionera utomhus. Det vill säga den här hela utvecklingen som sker i sjukvården idag är att mer och mer av sjukvården kommer att ske i hemmen istället för på sjukhusen. Det innebär att man måste ha flera olika positioneringstjänster, vilket gör att det blir väldigt dyr teknik och då får du inte ekonomi i att kunna hålla koll på var saker och ting befinner sig. Så den referensgruppen som vi har jobbat med, där är det just den nya positioneringstjänsten från Semtech och Lora som kommer runt hörnet. En kort fråga där, Pio. Jag tänker just positioneringen där. Vad är bakgrunden till att ni liksom fokuserar in på just positioneringen som av intresse i Sverige? Ja, om man tar ett exempel på ett av de pilotprojekt, eller två av de pilotprojekt som vi kommer att köra i Kalmar. Då. Dels är det hjälpmedelsnämnden. Var någonstans befinner sig alla rullstolar och permobiler och sådana saker? Går någon sönder så vill man ju att vara där skett någonstans. Vi kan kombinera vår positioneringstjänst med exempelvis en falldetektor, alltså en accelerometer, och lägga en AI-beräkning på den, så kan vi på ett väldigt effektivt sätt att ta reda på att den här rullstolen har troligtvis ramlat. Då kan man skicka ut personal för att undersöka det här. De stora sakerna som kanske är mer och mer de stora besparingsmöjligheterna kring den här tekniken, det är väl just att börja kunna dela resurser. Det vill säga om
där i vissa små kommuner har inte ekonomisk möjlighet att äga all utrustning själv. Men om man på central nivå kanske har 3 eller 4 utrustning eller exemplar med viss utrustning, då kan det ju vara så att många kommuner kan dela på den här utrustningen, för den behövs oftast inte användas parallellt då i flera kommuner samtidigt. Men det är ändå otroligt viktigt att veta var exakt befinner sig den här utrustningen, så att man snabbt kan förflytta den till där behovet uppstår. Så där är egentligen framförallt det här då, att man kan använda samma teknik både inomhus och utomhus. Svarar du på frågan? Ja, absolut. Ja, bra. Så, och vad är det som har hänt då med den här nya tekniken? Det är framförallt då energieffektiviteten. Jag kommer in på den i några slides senare. Men den nya tekniken som precis lanseras, den är 10 gånger så energieffektiv som tidigare positioneringstjänster. Och som ni känner till med LoRa så går den genom tjocka betongväggar. Det är inget problem med att nå täckning. Framförallt inte med den nya sensorn då, som har en fantastiskt bra känslighet. Den når väldigt långt. Inom sjukvårdssektorn är det väldigt viktigt då att just den här, när vi jobbar med 868-frekvensen, så blir det väldigt lite interference med annan sjukvårdsutrustning. Det som också efterfrågas är just det att vi kan göra en retrofit. Det vill säga vi sätter våra sensorer på existerande utrustning. Man behöver inte köpa nya dyra saker. Man slipper då dyra kablar. Och sen, den fungerar både in hospital and out hospital. Och att använda just den beteckningen in hospital och out hospital, det kommer sig av att om man tittar globalt sett så är de flesta sjukvårdssystem är försäkringsbaserade. Det är försäkringsbolag som betalar sjukvården. Och då har man olika typer av försäkringar som kallas för in-hospital, det vill säga när man blir inlagd, och out-hospital, där man då bara går in och gör besök hos läkare. Och för att försäkringsbolagen ska ta till sig ny teknik så måste tekniken vara cross-border, det måste fungera både in- och out-hospital. Annars kommer det bli för dyrt för dem att introducera ny teknik. Så det är också en analys av hur marknaden ser ut och vad man ska tänka på när man kliver in på en specifik marknad. Så, lite teknik. Det brukar ju sådana här elever kanske tycka är spännande. Och vi pratade tidigare om då energieffektivitet. Som ett exempel då så kan man ta en Tesla med det största batteriet, kan idag köra på en laddning från Kalmar upp till Gävle, och faktiskt lite längre också. Men om vi säger till Gävle så har man hittat någon typ av referens i alla fall. Och det är väldigt, väldigt, väldigt långt på en laddning. Men om man ska tänka tanken då att kunna göra det 10 gånger så effektivt, det vill säga använda energin på ett bättre sätt, då skulle man med samma batteri kunna köra samma Tesla hela vägen till Kairo. Så att det är ett enormt stort tekniksteg. 10 gånger låter inte så mycket. Men i realiteten är det enormt mycket att kunna förlänga batteritiden med 10 gånger. Och det här gör man alltså helt utan att förändra batteritekniken. Det enda man gör är att man jobbar med att använda system, existerande teknik på ett smartare sätt. Och att då introducera det som kallas radio sniffing technologies. Och det är det jag tänkte komma in lite grann på och förklara hur det fungerar. Vad är då radio sniffing? Radio sniffing är en passiv. Alltså det nya LoRa-chippet då, alltså ett helt passivt chip som läser av, det kan ta emot wifi-signaler, men det kan inte skicka wifi. Så att om en sensor med det här nya chippet befinner sig någonstans där det finns, där kan detektera wifi-signaler, då läser av de här MAC-adresserna och paketerar ihop dem i ett extremt litet paket som då skickas via traditionell LoRa
upp i cloud, i en cloudlösning. Och i cloudet så beräknas positionen var någonstans finns de här MAC-adresserna. Var någonstans. Och naturligtvis så beräknas hur lång tid det tar att från signalen att komma fram till själva sensorn. Det här är en sniffing-teknik har ju funnits tidigare, men då har det oftast varit, det har varit så att det har varit en aktiv wifi. Så att den sniffar wifi och skickar via wifi eller skickar via BLE. Och det naturligtvis gör att batteritiden, det går mycket, mycket, mycket mer energi. Vilket gör att du får inte den effektiviteten som man eftersträvar. Det här kräver då att det finns wifi-täckning. Och det funkar både då med BN utanför wifi-täckning. Då kommer någonting som kallas passive genesis eller GNSS. GNSS det är alltså Galileo, det är vanlig GPS och det är Baidu och även den ryska satellitsystemet. Så att om sensorn känner av att nej, jag har ingen wifi-konnektivitet, då aktiveras GPS-sensorn. Och den funkar så att den aktiveras en halv sekund och känner av, finns det tillräckligt många satelliter som jag kan läsa av så att jag kan faktiskt etablera en precis position. Om den om sensorn uppfattar ja, det finns så många satellitsignaler, då går den live och tar emot satellitdatan, skickar den via LoRa, paketerar ihop den på samma sätt som i wifi, paketerar den, skickar via LoRa upp i cloudet, och uppe i cloudet så beräknas då var den positionen är. Det här kräver att... Ja, jag fick en fråga där, jag tänkte innan du går in på nästa område, just där, hur stor del av den totala energiförbrukningen då för sjukvårdsutrustningen går åt till sensorer då, alltså hur mycket energibesparingen blir då med det nya chippet. Jag antar att frågan är ställd på ett sådant sätt som att om vi nu hade traditionella sensorer på många med LTE eller vad det nu kan varit med GPS-chip och sånt och jämfört med den här nya LoRa sniffing-tekniken då. Är det att betrakta som en tiondel av det då? Eller? Ja, själva LoRa-tekniken. Sen är det ju, beror det ju på då själva sensortekniken är ju fortfarande den samma. Så den är ju lika energikrävande som vanligt. Så att det beror ju helt på hur man optimerar då att själva sensorn, hur mycket ström den fungerar. Men jag kan skicka efteråt, om ni är intresserade kan jag skicka över information om hur mycket energi det går åt när man gör de här beräkningarna. Jag har en liten slide på det som berättar lite mer hard fakta på det här. Men det är otroligt effektivt. Ja, och sen tänker jag så när man pratar om sensorteknik här nu då är det ju någonting som oftast inte finns idag om jag förstår det rätt då. Så att det här är ju sensorer som inte sitter i sjukvårdssektorn idag. Det är alltså vi pratar om nya saker man vill mäta. Ja, till största del antar jag. Ja, en sån konkret förfrågan vi har fått i flödesmätare för gas. Hur mycket gas flödar till olika typer av, framförallt i coronatider då, för att veta hur mycket gas, olika typer av gaser får varje patient. Idag så sitter det bara sensorer som mäter av hur mycket som finns i den centrala tanken, men på individnivå så finns det ingen, de vet inte. Men om en läkare förskriver eller en sjuksköterska förskriver, den ska ha så här mycket gas. Och så vrider man på ett vred och hoppas att det kommer så mycket, men man vet inte hur mycket det verkligen kommer. Så det är en typisk sån sensor som hade varit väldigt intressant att ta fram. För där ser vi direkt, där löser vi ett stort problem idag. Om vi skulle ta mycket fram intressant, ja. Så, men som sagt var, vi jobbar inte med existerande jätte... Vi är alltså, som alla vet om LoRa, det är väldigt, väldigt korta små meddelanden. Vi streamar ingenting. Man ska lösa väldigt, väldigt specifika problem. Och det ska man göra bäst i klassen. Det är det den här tekniken är till för.
Så att det gäller att göra sin analys ordentligt innan man kliver in och satsa pengar på att ta fram någonting som det som vi pratar om nu. Yes, jag ska bara tillägga kring den här Genesis. Det kräver också då att man har en uppdaterad almanacka i sensorn. För att avstånds... det skulle gå åt alldeles för mycket energi om man hade... som en traditionell GPS så kan du ha väldigt, en väldigt, väldigt stor almanacka där man vet var satelliterna står någonstans på himlen. Men så att den, det är en uppdatering som sker OTA till sensorn. Men det går också då otroligt lite energi när man uppdaterar den här. Yes. Här är lite facts. Geolocation på Wi-Fi tar 80 millisekunder ungefär. Wi-Fi accuracy if a few meters. Det här beror också på hur stor noggrannhet man har på sin Wi-Fi-kalender kan man säga. Alla MAC-adresser, det finns ju ett centralt register. Som på ett sjukhus exempelvis. När vi kliver in och börjar jobba med då, länssjukhuset i Kalmar. Då positionerar vi de Wi-Fi-stationer som finns. Och då får man naturligtvis en bättre noggrannhet. Så att när man säger a few meters så är det verkligen, det är en generell uppskattning. Men du kan få väldigt, väldigt hög noggrannhet i var saker och ting befinner sig. Känsligheten, 141 dBm, det är extremt, det är mest känsliga LoRa-sen som de har tagit fram någonsin. Strömförbruken inne är som ni ser minimal när den är i sleep mode. Den totala positioneringstiden för att göra en geolocation då med hjälp av Genesis tar 1,65 sekunder. Så det är paritet om inte snabbare än en vanlig GPS hur de jobbar idag. Det som är extremt intressant är storleken. Det här är alltså bara 5x5 mm stort, det här lilla chipet. Så du kan bygga in på nästan överallt. Och sen finns det konfigurerbara IO-pinnar på det här. Så att man kan designa många olika typer av funktionalitet. Och jobba med olika typer av sensorer som är kopplade till det här. Så, nu kommer min första fråga till er som lyssnar på det här. Och framför till dig Fredrik. Om, när du har hört... När man ser att det kommer sån här teknik då, som faktiskt gör att man kan jobba mycket, mycket mer energieffektivt idag. Vad skulle vara viktigast för er idag? Att behålla samma storlek på sensorer som idag och få dem att leva 10 gånger längre? Eller skulle ni minimera batteriet så att det blir, får samma effektivitet som dagens sensorer men då kunna sänka priset på sensorn? Vad tror ni kommer vara viktigast? Ja, jag kan ju börja här. Det är en liten eftersläpning. Vi ligger 10 sekunder ungefär efter innan de ser vad du säger. Ja, och de hinner återkoppla. Men då, så jag hinner alltid börja lite innan. Jag tänker att det är en jätteintressant fråga det här. För jag tror att bägge svaren är ju rätt beroende på vad du vill uppnå. Att har du ingen space requirement, alltså du vill ha en sensor som sitter någonstans, ja, du bygger en pipeline eller vad det än är för någonting, och du tänker att han ska sitta här nu i 20 år och jag vill verkligen inte börja bry mig om den, då är ju svaret liksom att öka energieffektiviteten och behålla storleken då. Men kan man få ner storleken på de här, det är ju helt fantastiskt vilka saker man skulle kunna göra om man fick ner dem här i storlek. Vilket det är ju förstås det som är en möjliggörare också. Ja, precis, jag menar det, som vi ser det så är det just att göra det så energieffektivt som möjligt och att kunna minimera, hålla nere kostnaderna som möjliggör att man kan börja bygga nya spännande saker. Det är storleken som är för den andra typen av, när man ska samma storlek som dagens sensorer, då blir det ju mer
nästan som fasta installationer. Och det är inte riktigt vår affärsidé att jobba med fasta installationer. Mm. Utan vi jobbar ju mest mot den här typen av. Och när vi pratar där om med minska kostnaden på sensorn här då, vad pratar vi om för, var någonstans går en smärtgräns för vad en sensor får kosta om den är tillräckligt liten, om man ska göra någonting? Alltså det är ju rätt intressant. Ja. Alltså vi hoppas ju på att komma ner till en BOM, alltså bill of material på $10. Mm. Det hoppas vi på. Men då pratar vi naturligtvis om stora volymer. Mm. Och det är ju det som är våran målsättning. Alltså vi, om man ska backa bandet lite, så är det så att i vårt andra bolag som heter Sensy, där äger vi IP:n till det här. Så att de lärdomar och den utveckling som gör i den här vertikalen, medicine, där man använder ju vi i andra vertikaler. Och samma sak, lärdomar vi får i andra vertikaler använder vi i medicine. Och det här gör att vi kan ta fram standardsensorer som kan användas i många olika vertikaler. Så att vi får ner produktionskostnader på sensorer. Så vi skulle, målsättningen är att beställa 1 miljon sensorer. Det kan man inte. Det är lika bra att försöka vara lite djärv i sina predictions. Men en miljon sensorer, då får man ner riktigt bra produktionskostnader. Ja, nej, för jag vet, jag lyssnade på ett Sigfox talk för, det var nog i höstas tror jag. Och de har ju just, de har ju också positionering, men den är ju mycket, mycket grövre. Du kan se möjligtvis i vilken stadsdel du befinner dig i, om jag förstår det rätt. Då, beroende på hur många basstationer som ligger i närheten då, med deras triangulering. Men de sensorerna kan de ju göra väldigt billiga, om jag har förstått det rätt då, och väldigt små. Och de pratar ju lite om de här affärsapplikationerna, att du mer eller mindre skulle kunna lägga detta i ett brev då, om du vill veta om någon har öppnat brevet och om det har kommit fram. Då ska sensorn vara tillräckligt billig för att du ska kunna göra ett utskick, och ja, det kanske kostar en euro styck då, den här sensorn. Men det är okej om den hamnar i soporna sen då. Mm. Kommer vi in på en annan då, miljöaspekten. Den är, men vad det gäller kostnadsaspekten där då, så och då, är det, då kan man ju hitta på lite roliga tillämpningar, tänker jag. Absolut. Och det var väldigt bra. Det känns nästan som en inövad övergång till min nästa slide. Ja. Och det är, men Joey Strandnäs skriver här då att han var med i ett projekt för ett tag sedan då, med första generationen av LoRa då. Och då klarar den här sensorn mer än 10 år på ett batteri i DSL-format, skriver han här. Så att, ja, och som sagt, de räknar med att de ska hålla i 10 år. Mm. Men det beror ju helt på hur mycket data du ska plocka ut och hur ofta du ska skicka den. Så att, och hur långt du har till närmsta... Hur högt du måste skrika för att du ska nå ut med ditt budskap. Liksom. Mm. Så det finns ju en... Mitt absolut, absolut värsta uttrycket jag vet, och jag har tyvärr börjat använda det själv, det beror på. Men det umgås för mycket med akademiker, jag tror att det kan vara därför. Ja, det beror på. Jag vill ha klara svar, ja eller nej. Men 10 år, absolut. Det är definitivt någonting som man gör med den här. Och då, som sagt, då ska man komma ihåg att det här även då jobbar mot GPS, vilket är helt unikt. Att samma lilla chip både läser av GPS och skannar, sniffar wifi. Så det är ett enormt stort tekniskt steg som möjliggör jättespännande saker framöver. Men som sagt, att övergång. Tänk om man kunde göra batteriet ännu mindre än det vi pratar om nu. Du pratade, Fredrik, om det här som Sigfox gör med sina disposable sensors. Och det är också en av de produkter där vi också har varit med. Inte alls lika mycket i referensgruppen. Vi har varit
kommit med input ur hur man skulle kunna använda den typen av teknik. Och jag kommer återkomma med det, med den inputen i slutet på den här. Här är en bild på LoRa:s motsvarighet. Kallas, och det här är det som traditionellt kallas för the trillion sensor economy, det vill säga ska vi börja prata om det här stora tekniksprånget inom IoT, så är just disposable sensors som är nyckeln. Så att man tar fram en sensor, använder den och sen slänger man den. De här sensorerna som vi pratar om nu, de kommer i dagsläget så ligger de på ungefär $1. Jag jobbar inte med naturligtvis med den här nya sniffing-tekniken, utan det är traditionell triangulering. Men det som är intressant är att batterierna är ju då biodegradable. Så att man kan verkligen slänga bort dem efteråt utan att det förstör miljön. Skulle man komma upp i volymer på 1 miljon eller 10 miljoner så här, då sjunker ju priset naturligtvis. Och här finns det extremt mycket spännande applikationer som man kan göra. Här vill jag visa på en applikation som man handlar om att kunna göra papper digitalisera papper. Och det är lite samma sak som det som du pratade om, Fredrik. Att till exempel om vi ser, eller nu, ni delar ju ibland ut såna här broschyrer och produktblad. Det här är eller nu, kom och sök vår IoT-utbildning. Och så står ni där på någon mässa och delar ut papper och hoppas att elever ska nappa på det där. Men ni har ju ingen aning om det verkligen är någon som någonsin öppnar de där eller inte. De här informationsbladen. Om du tänker dig att i det här pappret, om det är en folder som du måste öppna, vika upp, kan du alltså bygga in i pappret, bygga en ljuskänslig sensor. Så när den här foldern öppnas så aktiveras den. Och så triangulerar den in och så var någonstans den befinner sig och skickar det här via LoRa-nätverket hem till Fredrik som kan att du kolla. Ah, jag stod på mässan igår och delade ut 200 stycken sådana här folders. 50 av dem har blivit öppnade. Och faktiskt, som av en händelse, så just 25 av dem bor i Örkelljunga. Då kan vi på LNU-universitetet köra lite geotargeted advertising i Örkelljunga. För där har vi mycket, mycket stor sannolikhet att vi kommer kunna träffa några av dem här. Så att på det sättet kan man faktiskt börja digitalisera papper på ett helt nytt sätt. Att anledningen till att vi har tittat på det här från Sensys sida, eller från Medsens sida, är just det att det pågår väldigt mycket projekt för att kunna veta var befinner sig olika läkemedel. Har patienter verkligen tagit sin medicin? Har de öppnat paketen? Och så vidare. Så där har vi tankar och idéer. Vi har inte satt igång det arbetet överhuvudtaget än, hur man ska använda det, men där vill vi jobba naturligtvis med några av de stora läkemedelsbolagen kring sådana projekt. Jag tänker en intressant inspel som kom in här också där, från en av studenterna. Det börjar låta som Big Brother här. Hur ser ni er roll i den här teknikutvecklingen? Vilket ansvar känner du att du har i den här övervakningssamhället? Alltså övervakning både från företag och från även staten och så. För att den tekniken möjliggör ju saker nu som hade varit för en diktators dröm för 50 år sedan, hade suttit och dreglat över den här tekniken. Och vilket kanske händer i Kina just nu då. jag tänker vad har du för tankar om detta? Det där är ju precis den här, ska man jobba med den här typen av teknik så måste det ju, alltså, om jag backar bandet. Vi har kollat upp och att bygga in sensorer i papper, det är helt GDPR-compliant. Det finns ingen som helst. Man kan inte veta vilken individ det är. Däremot så är det klart att man kan börja dra massa slutsatser om man då börjar verkligen göra analys på det. Men det är inte, det är fullt GDPR-compliant att göra på det sättet. Frågan är om det kommer vara det på sikt. Det är en annan diskussion. Däremot så när vi jobbar så gör ju vi alltid de här typerna av jobb med sensorer, så är ju med
att customer approval. Jobbar man inom hälso- och sjukvård så naturligtvis måste det här räknas ju som patientdata. Så att all typ av datainsamling sker på vårdgivarens förskrivning eller på frivillighet från patienten. Så att vi lagrar aldrig data, vi skickar ju den bara direkt till rätt dataägare. Allting är ju krypterat då, enligt standard på standard 128-bits kryptering. Men man får verkligen vara försiktig när man börjar, om det skulle gå för långt kring det här. Jag menar, skulle vi få förfråga från Kina om att jobba med tekniken, det är klart det skulle vara väldigt frestande, men vi har tillräckligt mycket att göra ändå. Så vi behöver inte nappa på den typen av erbjudanden, men när vi gör det så kommer andra bolag göra det. Det är klart att det här kommer rullas ut överallt ändå. Men i den här vertikalen, patientdata, det är bara med och riktigt, riktigt medgivande att vi samlar in den här datan. Ja, för min del behöver du inte utveckla det mer. Nej. Jag tänkte också bara, så vad vi har lärt oss när vi har hållit på ungefär 2 år med det här i vår IoT-satsning. Och det är definitivt så att det viktigaste lärdomen är att du måste lösa ett riktigt problem, inte bara någonting som är kul att ha. Det finns så många saker som det vore jättekul att ha den här informationen, men löser ett riktigt problem. Det är där själva nyckeln till att lyckas få in din produkt någonstans. En annan finding då, och det har varit min roll i det här, att jobba med begåvade tekniska utvecklare, men du måste sälja. Att bara utveckla teknik, visst, du kan göra det, men då är det faktiskt för att det är roligt att utveckla teknik, men det kommer inte bli ett levebröd. Mitt förslag är att liera er med en bra säljorganisation eller plocka in personer som är duktiga på och har ett bra nätverk och testa era tankar. Funkar de på marknaden? Om ni får respons från marknaden, se till att få underskrift på något. Inte bara, ja men det här är kul, det här skulle vi kunna tänka oss göra i ett mejl. Se till att få riktiga underskrifter på saker och ting. Jätteviktigt. Nästa stora steg i det här är att få den då som har ett reellt problem som man då har faktiskt en möjlig lösning på. Att få den problemägaren att göra en nulägesanalys. Det finns ju inga problemägare. De flesta de betalar inte för ett pilotprojekt. Men det de är tvungna att göra för att man ska kliva in och starta ett projekt tillsammans med dem, det är att de gör en nulägesanalys. Det vill säga investera själva, lägger tid på att ta reda på hur ser situationen ut idag. Jag har varit med i projekt där vi har klivit in och tagit fram lösningar utan att det fanns en riktig nulägesanalys. Och då har det blivit väldigt svårt för oss att bevisa att vi har löst något, att det går bättre idag än vad det gjorde innan. De har bara fått nu funkar det så här. Och det har blivit den nya verkligheten. Man minns inte hur det var för 3 eller 6 månader sedan. Så att nulägesanalysen, otroligt viktigt. Sen ska man fortfarande inte börja utveckla produkten även om man har fått det här, ett sånt här acceptans, utan sen bygger man en desktop-demo där man tar fram en, så här ska den funka. Det här är våra specifications. Men lägg inga pengar på att utveckla någonting än. Utan fortsätt att sälja. Du måste sälja för underskrift. Se till att få se ner ett proof of concept avtal. Det är också nästan det, men alltid underskrift. När du gör din POC, då ska du fortfarande inte utveckla din egen teknik, utan använd standardkomponenter. Det kan vara hur bulkiga, hur klumpiga som helst. Men använd ingen specialutvecklad teknik just för att göra POC:en. Om det är möjligt, det vill säga.
Sen när du har gjort din POC, då fortsätter du sälja. Du måste se till att få en signerad förbeställning på det här. När du väl har fått det signerat, då kan du börja utveckla din egen produkt. Det här är ju väldigt, väldigt hårddraget, och jag vet att i verkligheten funkar inte på det här sättet. Men med den erfarenhet vi har, så skulle man önska att det var så här verkligheten såg ut. Att man hade möjlighet att jobba på det här sättet, att se till att få avtal på saker och ting så tidigt som möjligt i en utvecklingsprocess. Förutsätter många av er som lyssnar på det här, att ni verkligen är begåvade utvecklare och tycker det här är roligt. Så att man gör det utav, man drivs av lust. Men just att lyckas med någonting kommersiellt, så är det fruktansvärt viktigt att lära sig att få acceptans på produkten på marknaden och att se till att få underskrivna avtal på saker och ting. Inte bara vara good guy och slösa med din kompetens. För det utnyttjar folk, tyvärr. Så, det var lilla förmaningsdelen i föreläsningen. Vad säger du, Fredrik? Låter det sunt? Ja, jag tror att vi har många studenter i den här gruppen som både jobbar som utvecklare och, jag har förstått det som vill liksom börja bana sin väg framåt inom IoT-sfären. Så att jag tror det låter rätt sunt. Och jag tror det är väldigt uppskattat att du delar med dig av de här erfarenheterna. För det är ju, sånt här är det ju svårt att kanske hitta i en lärobok. Ja, antar jag. Ja, det är precis det är mycket. Vi har ju inlagt, som sagt, var inte lagt så extremt mycket pengar, men vi har lagt otroligt mycket tid. Och väldigt, väldigt många har dragit nytta av den kunskap vi har, och det, utan att vi får betalt för det. Så det är den risken man tar om man är alldeles för generös och för godtrogen från början. För att se till att få underskrivna avtal på saker och ting och skriva att det här är ett non-disclosure agreement. Det här är min, det är er information, det är er kunskap, och den får ingen annan använda. Det är standard. Och att de flesta seriösa kunder, de skriver på den typen av avtal. Och det är ju några kommentarer här då om att, ja, att lösa riktiga problem, det är väldigt viktigt då. Det är lätt som tekniker att fastna på coola grejer. Och jag kan själv känna igen mig i den kommentaren också, att just det här att testa ny teknik kan bli ett självändamål i sig där. Och det är väl möjligt att det behövs en viss dos av det här med kanske, för att annars så stannar vi ju av. Ja, men man måste ju ha kul. Det är ju självklart. Ja. Absolut. Så att det måste vara lustdrivet. Men det är därför, om man drivs av lust på det sättet, då är det bättre att liera sig med någon som jobbar tillsammans med dem, som kan ta den andra dit, som drivs av, tycker det är kul att sälja och få in på den typen av respons. Så att man samarbetar istället. Mycket, mycket bättre. Vad driver utvecklingen inom den här sektorn? Om vi tar precis ditt här nu, är det att tekniken möjliggör idéerna, eller har idéerna funnits och helt plötsligt kommer tekniken? Alltså, förstår du vad jag menar här? Jag kan ta en analogi där, till exempel, att om du tar med inom sjöfarten till exempel, som jag var till viss del aktiv inom också, då har du vissa aktörer då som pratar om autonom sjöfart och hur fantastiskt detta är. Så googlar man på autonom sjöfart så får man upp massvis med artiklar och sånt då. Men detta är bara från teknikutvecklarna. Så att teknikutvecklarna, de som vill sälja tekniken, de promotar denna och som detta är framtiden. Men fartygsägarna och de som faktiskt, de är inte speciellt intresserade av detta, för att de vill nog ändå gärna ha någon som kör fartyget. Alltså det är så här. Och då tänker jag lite så här, ja, det kommer ny teknik här hela tiden, men vad är det som driver? Har du någon tanke där? Ja, absolut. Det är ju framförallt kost. Om en sensor kostar, vi tar 60-90 dollar inköp, och sen ska du bygga hela systemet baserat på det här, det blir för dyrt.
Så du får aldrig upp volymen så att du kan få ner produktionskostnaden på sensorn. Så det där tekniksprånget att jobba med positionering och få ner batteritid, alltså batteristorleken, det är det som är möjliggör väldigt många nya lösningar. Och det är så att du kommer ner i kostnaderna, och i våra fall då, så vi tar ju inte en standardbetalning för våra sensorer då inom sjukvården, utan vi tar ju betalt beroende på vilket typ av problem vi löser. Så att samma typ av sensor i en vertikal kanske kostar 30 kronor i månaden då på ett treårsavtal. Medan i en annan vertikal med exakt samma sensor som är precis samma sak, men löser ett helt annat problem, kanske man kan ta 90 kronor i månaden. Så att det här, allting, ja, nu är jag tillbaka, det beror på. Så att man måste förstå, hur mycket kan du betalt för det problem du löser? Det är nyckeln här. Och vi tittar på just de här riktigt stora, vi pratar om att rulla ut 1 miljon sensorer i en vertikal. Då är vi nere på, om vi pratar euro, kanske 1,50 eller 2 euro per månad på treårsavtal. Så att, men det är i grund och botten samma sensor som man kan ta betalt för, alltså 5 gånger så mycket då inom sjukvården, därför man löser problem på ett annat sätt. Jag har en fråga här om NDA. Kan man som privatperson lösa NDA med företag? I sådana fall, vad kan jag lära mig mer om detta? Du kan absolut skriva NDA som privatperson. Och jag föreslår att det är något som ni kan ta upp även på er kurs, Fredrik. Prata med någon avdelning på, eller någon annan institution på LNU. För precis den här typen av cross-selling då mellan olika avdelningar på LNU hade varit fantastiskt. Alltså juridikavdelning, vilka där skulle kunna ta fram ett bra non-disclosure agreement när ni håller på med utvecklingsprojekt. Det kanske finns någon som jobbar på ekonomistudent som skulle tycka var jättekul att titta på nya affärsmodeller baserat på den här tekniken. Mm. Och det är precis den typen av frågor som behövs, så att man inte sitter där och tror att man ska kunna göra allting själv. Men jag bollar tillbaka den till mig själv här, den frågan. Ja. Då. Det var ett snyggt av dig. Jag tänkte bara, det här hur värderar ni kundnyttan? Alltså hur gör ni när ni hur mycket ni kan ta betalt? Det är egentligen det handlar om. Hur tar ni fram den modellen? Eller hur gör ni? Vi försöker ju då, när vi har fått den här nulägesanalysen, då gör vi en beräkning på hur mycket kostnadsbesparing, för vi pratar ju ofta om kostnadsbesparing, kommer vi kunna, alltså vilken return of investment vill vi att våra kunder ska ha. Så att om en lösning kostar, vi tar en rund och bra för 50 kronor i månaden, då ska den leverera en return of investment på 200 kronor i månaden. Det är målsättningen. Så att där finns olika typer av ekonomiska modeller för det här, hur man jobbar. Men där ligger ett standardsvar i alla fall. Ja. Ja, precis. Bra. Det var en reflektion här från en av studenterna, Jan-Olof, där. En svårighet är att få kunden att förstå nyttan med viss teknik. De flesta kunder är rädda för saker de inte förstår. Och det är ju en ganska intressant fråga i detta sammanhanget här nu, för att om man nu är tvungen att lägga en 30 minuter på att förklara tekniken, vad har du för reflektion på det? Ja, det är ju återigen det att den som... Det är därför man inte då, när man ska legera sig med någon som är duktig på att sälja. För att en duktig, jag har ju övat på min säljpitch. Jag har dragit den hundratals gånger säkert vid det här laget. Så nu vet ju jag vilka nyckelord man lär sig, vilken typ av frågor man får. Så att man kan få fram den respons som man vill ha. Så att det där det är också... Det är en konst också att kunna sälja sin lösning, inte bara att ta fram den. Jag tror att
Om vi tar ett land som USA exempelvis, där är ju många utvecklare väldigt, väldigt drivna säljare också. Så det är någonting som vi, i alla fall jag upplever vi inte alls framhäver på samma sätt i Sverige och i den skandinaviska kulturen. Så där finns det mycket att göra. Men det är helt enkelt, det är bara the hard way. Öva. Och vara säker på sina svar liksom, så att man inte tvekar. Jag har en fråga på tidigare saker du gick igenom där, och det är lite med hur ofta du sänder data när vi pratar om en positioneringstekniken här nu. När vi pratar om en livslängd på 10 år och ett sjukhus, vad pratar vi om för en intervall som datan skickas? Då räknar vi med att, beroende på naturligtvis hur långt det är till wifi och sådana saker. Om man förstärker upp wifi-stationerna, sätter in några sådana enkla gateways, då ska man kunna skicka någonstans mellan en gång i kvarten, en gång i halvtimmen under 10 år. Okej. Okay. Så det är... Det var oftare än vad jag hade gissat själv där. Ja, men då är ju frågan då, jag antar att en gång i kvarten där, det är väl nästan lite overkill om vi pratar om vissa saker kanske. Ja, fast det beror ju också då på hur mycket, vad ska du läsa av för någonting? Och hur mycket tar den ström, tar själva avläsningen? Mm. Men om man bygger in då positionering, och nu kan jag inte gå in på, vi håller på med en patentansökan kring en specifik produkt i det här området, men beroende på hur mycket data som man vill kunna läsa av, hur mycket vitals som det heter, så går det naturligtvis mer ström. Så att det är ju inte bara transmissionen som drar ström, utan det är ju läsa av också som är drar. Så att det blir ett... Men vi, om man säger så här, den officiella specifikationen är en gång i timmen i 10 år. Men det vi har sett så ligger det, kan man belasta det betydligt mycket mer än så, om det inte är allt för långt då till wifi, och att det sitter en central gateway på taket på sjukhuset exempelvis. Mm. Okej. Ja, jag har inte några fler frågor här nu som jag inte tagit. Så. Nej. Vi ska ju börja runda av strax också. Så att jag hade tänkt, jag ska spola förbi. Jag hade egentligen tänkt berätta lite om de olika pilotprojekten vi ska göra i Kalmar. Men jag tror att jag hoppar över dem. Om det är någon som är intresserad får ni gärna kontakta mig och fråga. För att som sagt, vi kommer ha ett antal olika projekt på gång i Kalmar. Och det första kommer nog köra igång redan i augusti, som det verkar. Det vore jättekul om det är någon som är intresserad av att veta mer och kanske vill vara med på något sätt och hjälpa till och lära sig någonting om få lite erfarenhet från verkligheten. Det som var lite, jag ska bara, orsaken till att vi fick som ett extremt bra respons på det här, det var ju faktiskt att vi i höstas när vi gjorde analysen av det här, var att just contact tracing, alltså smittspårning, är en av de områden där man kan använda tekniken och få fantastiska resultat. Men då var vårt fokus helt på MRSA, alltså multiresistenta bakterier. Och sen kom covid, och så plötsligt blir det en helt annat perspektiv på det vi tog fram redan i höstas. Så där hade vi väldigt tur med tajmingen. Så det är en av orsakerna till att vi har fått så väldigt, väldigt bra respons på det här. Men vi tittar även på asset management som vi pratar om. Vi pratar om asset remote testing. Kunna läsa av status på saker på långa distans och långa avstånd. Shared resources, alltså en plattform som man kan hjälpas åt att dela på resurser. Och sen är det även inne på själva sjukhusen. Att bara kunna mäta data inne på sjukhusen. Och där kom just frågan med olika typer av gaser. Hur en typisk sån som hade varit väldigt, väldigt, väldigt intressant affärsmöjlighet.
Men den har vi inte haft tid att gräva vidare i ännu. Men jag tänkte komma tillbaka till det, för att det sista som jag ska säga innan vi avslutar det, att när vi stod i valet och kvalet vilken vertikal vi skulle satsa på. För vi hade nämligen en så fantastiskt spännande idé och en tanke på just det här med travel and leisure industry, alltså resebranschen. Så det stod mellan resebranschen och healthcare. Men vi följde våra egna, vi levde som vi lärde, så att vi försökte faktiskt följa den här, det som jag berättade om hur man jobbar, så att få underskrivna avtal på att få göra pilotprojekt och sådana saker. Och det fick vi då från healthcare-sidan, så att då valde vi att satsa på den istället. Men det projektet som vi då övervägde, och det här, att anledningen till att ta upp det här, för det här kanske något projekt som någon skulle vilja vara med och utveckla på sikt, för det här tycker jag själv är fantastiskt, för det här är så otroligt, i mina ögon, så otroligt disruptiv tanke. Jag förutsätter att de flesta av er här som lyssnar någon gång har åkt flygplan, eller båt för den delen, men åkt flygplan, och även du Fredrik, när ni hela med familjen flyttade till Kanada naturligtvis, så checkade du in massor med resväskor när ni åkte dit, eller hur? Ja, visst. Och det har alla vi som sitter här och som lyssnar på det här, vi naturligtvis ser det så. Det är ett jäkla mäkt det här. Man packar väskan full, och inte nog med att man måste ha med sig en stor resväska. Dessutom måste man välja en dyrare biljett. Därför att de flesta flyget som går idag, så får man bara ha lite handbagage med sig. Så det kostar dessutom. Och i och med att vi då började titta på det här med disposable sensors och vad man kunde göra med den typen av sensorer som i princip kommer som på en tejprulle. Och i en sån tejp så kan man naturligtvis då bygga in tamper-proofing, så att om någon bryter sigillet, bryter av sensorn, så går det ett larm. Så tänk om man kunde kombinera den här larmfunktionen i tejp tillsammans med en väldigt tunn lösning och ta fram en tjänst. Nu ska jag bara visa nästa slide. Så här ser alltså tekniken ut inuti. Och anledningen till att det här står strictly private and confidential i presentationen, att de här bilderna får jag egentligen inte visa, men de är ganska gamla nu, så att jag tar mig friheten och visar i alla fall. Det svarta ni ser på bilden där, det är batteriet. Det guldiga på sidan, det är antennen. Och de här små vita plupparna i mitten där sitter själva sensorn. Och hur ser den här sensorn då ut i verkligheten? Det ser ut så här. Det här är alltså en luggage tag. Så att när du checkar in ditt bagage på flygplatsen, så skulle du kunna ha en aktiv LoRa-sensor i den här, som räcker ungefär 1500 transmissions innan batteriet dör. Och med då en utvecklad tjänst, så skulle man i realtid kunna med på triangulering då ta reda på var någonstans befinner sig den här min resväska. Och det är jättespännande och intressant som sådant. Men tänk om man kan utveckla den tanken ännu lite mer. För att det är fortfarande så att det stora problemet med resor idag är just bagage. Människor kommer till flygplatsen, det tar tid att checka in, och framförallt så kommer bagaget bort. Man skulle kunna öka genomströmningshastigheten på flygplatsen med 100% eller 200% om man bara fick bort allt jäkla bagage. Så tänk om man kunde utveckla en tjänst där en person kom hem till dig dagen innan du skulle resa. Ha med sig sådana här tejpliknande sensorer. Tejpar igen din väska med en tamper-proof sensor med aktiv LoRa-teknik. Du aktiverar den här sensorn och du har en app så du kan följa var någonstans den här befinner sig. Skulle någon då bryta den här förseglingen, så går larmet, och då vet du. Då finns det en försäkring som täcker alla eventuella förluster. Så dagen innan du åker kommer en exempelvis en Uber eller någon och hämtar ditt bagage. Och dagen efter när du ska resa, så slipper du checka in bagage överhuvudtaget. Du kan gå direkt till säkerhetskontrollen och bara gå och sätta dig på flygplan.
Du sparar dessutom massa pengar. För det blir mycket, mycket billigare. När du kommer fram till ditt hotell eller din slutdestination, ja, då står bagaget där och väntar på dig. Så du slipper hela den här processen med att checka in överhuvudtaget. Det som är intressant är det här, det är vår marknadsundersökning vi gjorde, då fick vi ett medelvärde på att en medelresenär var beredd att betala $80 per väska för att slippa det här problemet med väskan. Men det som är intressant är att flygbolagen är beredda att betala pengar för att man använder den här tjänsten också. Så de skulle chippa in pengar extra. Plus att flygplatserna skulle supporta det här väldigt mycket. Så man skulle kunna, de skulle hjälpa till med logistiken, för att resväskan kommer inte att åka med ditt flygplan. Det tar ju en mycket mer effektiv så här DHL-rutt eller något liknande. Så att den finns inte på ditt flygplan överhuvudtaget. Om man då tänker vilka konsekvenser får det här då för flygindustrin, när man pratar om att det här är en disruptiv idé. Ja, det är ju det att flygplatserna är helt felbyggda idag. Du behöver inga sådana här långa bag drop stationer längre. Helt bortkastat. Där kan du göra, bygga om och få till mycket mer effektiv yta för passagerare. Flygplanen är helt felbyggda idag. Därför du behöver inte den här ytan som du ska, där du ska hålla på och där du ska toppa in bagaget. Så att om en sån här idé, det pågår ett stort projekt nu på KTH där de ska prata om framtidens flygplats. Och de är helt fast i det här traditionella tänket att man ska komma till flygplatsen och allting ska vara automatiserat. Men de tänker fortfarande på att alla människor alltid har med sig en resväska och ska checka in. De är inte förberedda på den här tanken. Och att jag anledningen till att jag tar upp det här på så här som sista, det är just att försöka få er som lyssnar på det att tänk inte bara på att sensorn kan lösa ett mikroproblem, utan försök tänka även vilka större, vilka konsekvenser, vilka återverkningar kan det få på hela värdekedjor. För det man tror att man kan ta betalt för att sälja en sensor för $50, det värdet du skapar kan vara flera tusentals, tiotusentals dollar som din sensor blir värd. Så att försök tänka in så att säga hela affärsmodeller, hela affärskedjor och inte bara tänka på själva den fysiska sensorn. För du skapar mycket, mycket, mycket mer värde än du tror som när du tar fram en helhetslösning. Så, om det är någon som vill vara med och utveckla den här sen så får ni jättegärna höra av er till Fredrik, så kör vi en brainstorm efter sommaren och sen gasar vi. Så, tack för mig. Vilket avslut du gjorde här nu. Ja, och jag vill bara nämna det då till alla det här. Vi är 35 stycken här är som tittar live nu i alla fall. Då. Sen har vi varit upp och vänt runt 50 där och så. Men det är många bra kommentarer här nu som har kommit in här, lite reflektioner. Jag kan ta dem i ett mejl till dig efteråt här. Eftersom det är inte så mycket. Vi har lite dåligt med tid också om vi ska hålla vår tid. Ja, men vi kan säga att inom den här kursen så kommer det nog vara svårt att göra några större projekt med tanke på att den är begränsad i omfattning. Men det jag vill säga då till alla er studenter är att vi har ganska stora möjligheter att faktiskt göra roliga saker. Både inom universitetet och också tillsammans med företag och PO under tillsammans och under eller förmedla kontakter. Alltså, det finns många olika vägar fram för att göra roliga saker. Det är väl egentligen det. Så, och vi kommer ju börja ett samarbete inom e-hälsoarenan. Där, som kan leda till mycket. Precis. Och vi är väldigt tydliga med. Vi skriver NDA:er och vi delar IP när man tar fram saker tillsammans. Så vi är väldigt öppna och transparenta på det sättet. Så att om ni vill jobba med oss så är det jättekul om ni har spännande idéer. Och vi som sagt, vi kommer inte hinna med att göra allting, men vi tycker det är jättekul att det är så många som har anmält intresse för den här specifika området inom IoT. Så att se fram emot att förhoppningsvis lära känna ett par stycken av er.
Ja, det är redan flera som skriver att de är intresserade här i chatten. Så vi tar upp det här, jag skapar en plattform och sen så kommer vi liksom koppla ihop det här lite efter resans gångar. Men med det så skulle jag vilja tacka dig alltså otroligt mycket för Kul. både inblick i den nya LoRa-tekniken och framförallt också om dina learnings från att vara med och starta ett företag och en startup. Och sen inspirationen här med lite fantastiska disruptiva affärsidéer. Ja, precis. Vi ska revolutionera flygbranschen. Ja. Ja, det är väl om det är någon gång som man kan ändra på saker där. Det är väl när den står mitt i en kris här nu där. Exakt. Det är precis nu man ska göra det. Mm. Bra. Okej. Nej, men då tackar jag jättemycket.